Välkommen till Kaninlandet, det snurrigaste, roligaste, gulligaste och kramgåaste stället som du kan tänka dig. Här bor alla dina kaninfavoriter, Kanne och Kanina, och så Berg och Lisen såklart. Och på julen, då kommer deras kusin Julius och hälsar på. I Kaninlandet syns det verkligen att kaninerna älskar att åka karuseller. Här går det att flyga i luften, snurra så snabbt att pälsen står rakt ut och åka berg- och dalbana hela dagarna. Bara det roligaste av roliga saker. Och vet ni förresten vem som har byggt alla karuseller? Det är Lisen. Varje morgon när solen går upp över kullarna vid bushållplatsen går Lisen runt och tittar på sina karuseller. Hon smörjer dem, trimmar dem och ser till att de har precis så mycket pirr i magen som behövs till alla som vill åka. Som skjuten ur en kanon börjar Kanina varje dag med att provåka alla karuseller. Framför allt rabalder. Först en gång längst fram, sen en gång längst bak. Sen en gång näst längst fram och sen en gång näst längst bak. Sen en gång näst längst fram och en gång näst längst bak. Hon springer som en blixt mellan karuseller och åker så mycket hon hinner med. Många gånger springer hon så snabbt att hon inte hinner stanna. Runt om i Kaninlandet kan du därför se inbuktningar i de väggar som inte hann flytta på sig när Kanina kom farande. Kanina är också den allra modigaste kaninen. En riktig äventyrskanin som inte är rädd för att få sockervadd i pälsen. Den gröna kaninen har alltid varit grön. Färgen är helt anpassad till det urtida gröna gräset. En perfekt kamouflagefärg. Det är först nu på senare år, när stora delar av landskapet blivit asfalterat, som den gröna kaninen blir lätt att uppfatta. Många andra kaninarter anpassade sig mycket tidigt till en allt gråare samhälle. Men den gröna kaninens relativa isolering i de gröna omgivningarna på Liseberg och i Kaninlandet har konserverat den klargröna färgen. Berg! Bullarna är slut, Berg! Vid torget bredvid kaffekopparna kan du se Bergs bullar. Det är där Berg bakar sina världsberömt smaskiga bullar. Ingen kan trycka i sig en kanellängd lika snabbt som Berg. Han är en mat- och bakverksälskande kanin och han trivs allra bäst bland gästerna i parken. En kram från Berg är som en nybakt vaniljbulle. Det är svårt att bara ta fyra. Går du förbi honom så får du vara beredd på att han gärna stannar och hälsar, kramar och pratar med dig. En snällare kanin än Berg, det finns nog inte. Vid ballongfabriken går du att köpa en helt självsvävande ballong. Det är inte många som vet hur det går till att få ballongerna att sväva så där rakt upp i luften. Är det kanske Kanne som har förtrollat dem? Är det svartkonster eller hokus pokus på gång? Nej, det är faktiskt mycket bättre än så. På tal om att få saker att sväva i luften. Det finns en kanin som är en riktig magiker. Mina damer och herrar, barn i alla åldrar. Låt mig få presentera... Kanne! Kanne! Här borta, Kanne! Hade inte du ett trick du ville visa? Ett trick så magiskt att ingen har sett det förut. Ja, inte ens du! Håll i hatten, här är han, Kanne Kanin! Bravo! Snyggt, Kanne! Det är inte bara karuseller som Lisen byggt. Alla byggnader och manicker som syns i Kaninlandet har hon byggt. Även de som inte syns. Kanina har sagt att Lisen både byggt en maskin som gör att det kan regna godis och en maskin som gör att alla hus kan byta färg med varandra bara genom att gnugga tårna. Men att Lisen också har byggt en osynlighetsmaskin och råkat göra dem osynliga. En apparat som i alla fall syns, det är napometern. Till napometern går alla som är tillräckligt stora för att sluta med napp, till och med på natten. För vet du vilka som verkligen vill ha napparna då? Kaninbebisarna.
Du lägger bara nappen i nappometern, trycker på trycken, snurrar på snurran, grejer med grejen, fixar med fixen och sakar med saken. Och så vips åker nappen upp i röret, runt i grejen, fram i flurran, ner under jorden, runt i gångarna och sen fram till alla kaninbebisar som blir så glada så fort de får en ny napp. Kanne, Kanina, Lisen och Berg. De ludnaste, mjukaste, grönaste och mest kramgoa kompisarna du kan tänka dig. Vad kul att du ville titta förbi. Kom och säg hej nästa gång du är i kaninlandet. Kram!